Oj, vad gör du där? Åk ner mycket. Nej. Åk ner från Åk ner från kudden. Åk ner från kudden. Ner från kudden, ner från kudden, ner från kudden. Och upp i kudden. Åh! Och ner från kudden. Och ner från kudden. Ner från kudden. Håll i dig, håll i dig, håll i dig. Gömmer du dig? Gömmer du dig? Ränta för dina lån, krediter och avbetalningsköp.